Jag kan aldrig förklara en kärlek så ren att ingenting kan befläcka den. Och jag kan aldrig beskriva en band så starkt att inga krafter kan krossa det. Mina ord må vara slitna men lever ändå. De får nytt liv i skuggan av dig. Hej, jag heter David och jag är 34 år. Jag jobbar här på Second Chance i Varberg sedan 8 månader tillbaka. Second Chance är en fantastisk arbetsplats som har inneburit för mig ett helt nytt liv. Helt nya möjligheter. Jag har fått en möjlighet att komma tillbaks till livet kan man säga. Idag kan jag ändå se skörden av människors böner över mitt liv på ett helt annat sätt. Och jag kan se Gud i små, små saker. Det behöver inte vara enorma saker, det behöver inte vara stora orkaner, utan det kan vara små saker som att ta sig upp på morgonen och känna en glädje i de små rutiner som jag har. Då känner jag att Gud är med och Gud bär mig, och det är väldigt värdefullt för mig. Hej, jag heter Christian. Jag jobbar på Second Chance i Varberg. Här har jag varit i drygt 3 år. Jag har haft anställning i 2 år. Första tiden när jag kom hit så hade jag väldigt tufft, för jag kommer från ett mångårigt missbruk av amfetamin. Men när jag kom hit så kände jag att det var sån glädje och människor var glada och liksom. Jag undrade lite vad det var, och det var så att jag följde med till kyrkan till slut, och där blev jag frälst för lite mer än 2 år sedan, och sen döpte jag mig samma år. Församlingen betyder för mig väldigt mycket, där man kan dela sin kristna tro, och jag som är ganska ny i tron kan ställa frågor till folk som har levt längre med kristen tro då. Och det är mycket kärlek och folk verkligen bryr sig. Det tycker jag är en bra församling.